Och det här skedde för ungefär 1700 år sedan när Konstantin den stores mamma, för att hon blev så glad att det heliga korset hade bevarat eller räddat hennes son Augustin, Konstantin, så valde hon att göra en resa till det heliga landet, för att hon var bestämd att hon ville hitta det kors som Herren Jesus Kristus hade korsfästs på. Så hon beger sig, det var en lång vandring, det var inte som idag man hade färdmedel, utan det var till fots. Så hon kommer till det heliga landet, och på den här tiden då hade judarna försökt att gömma det ställe som Jesus korsfästes på. Och man hade byggt ett tempel på den här platsen. Men kejsar Konstantin, han befallde att man skulle göra utgrävningar. Och efter mycket arbete så hittade man till slut tre kors. Och drottning Helena, hon var jätteledsen för det här. För hon visste inte vems kors som var Herren Jesus. Men det fanns en där som sa: "Var inte rädd. Var inte ledsen, du välsignade. Herren som lever kommer att visa dig vilket av korsen som är hans." Och nyligen så var det en ung människa som hade dött. Och man la de här korsen på den här personen, en efter en. Första, inget hände. Andra, inget hände. Men när de la det tredje korset, som var det som Jesus korsfästes på, så steg den här döende upp ifrån döden och prisade, och alla prisade Herren Jesus Kristus. Och som en tradition från den tiden, för drottning Helena hade sagt att när vi hittar den så kommer vi ge er en signal, eldsignal som kommer gå från plats till plats. Så de började från Jerusalem tända en stor eld som gick då från bergstoppar till bergstoppar ända tills det kom till Rom där de höll till. Så den här traditionen finns kvar än idag i många länder och många platser. Också många av våra kyrkor gör detta här i Sverige. Vi ber att det heliga korset ska välsigna och bevara er från den onde, från hans härskaror, nu och alltid och i evigheters evighet. Och glöm aldrig att vi har fått nåden och kraften av Gud att stå emot det onda genom Herrens heliga kors. Genom hans heliga namn, ni har fått kraft att stå emot den onde och alla hans krafter att stå i trampa på ormar och skorpioner. Och det här är med Jesu heliga namn och hans heliga kors som vi korsar oss med varje dag när vi vaknar, när vi sover, under dagens gång, när vi äter också.